Ni bara, är vi inte alla kända från internet? Jo, ja, men det stämmer. Men nu fick Kristina det, det var inte så mycket råd. Jag skulle vilja att ni börjar med att reflektera över den här dagen vi har varit med om. Vad säger du, Anna? Berätta för mig. Vad sitter du med för tankar? Ja, massor. Oerhört spännande saker som både man hör, ser och känner. Utifrån ett lärandeperspektiv så skulle jag behöva sätta mig ner och reflektera och återkomma. Men mycket som man redan känner till, många tankar som fördjupas, så mycket spännande. Men jag får med mig människa. Människa? Berätta mer, hur tänker du? Ja, men att människan är viktig i relation till teknologin. Att man behöver visa och vara empower som människa och visa handlingskraft. Och det kan vi ju som människa. Och våran också möjlighet att kontextualisera och fördjupa tankar och idéer och göra de här kopplingarna. Just. Vad säger du, Frida? Men det har ju också varit en så otroligt kunskapsintensiv dag. Liksom. Men både det som Åsa Wickfors precis pratade om och som Dana Boyd faktiskt inledde med liksom, kring demokratin och dess bräcklighet. Liksom. Att det är det som det har handlat väldigt mycket om idag. Och att it's easier to break things than to fix them. Liksom. Att vi har byggt en massa saker som i sig kan bidra till att vi underminerar demokratin. Att demokratin är den enda styrskicket som faktiskt kan underminera sig själv. Och nu måste vi liksom fixa det på något sätt. Liksom. Det är det ena. Och sen det andra som jag känner väldigt mycket, det är känner. Jag känner också. Eller, jag är också en sån här millennial. Det handlar om det här med metakognition. Mm. Att när det är så mycket känslor inblandat hela tiden så tänker jag att vår roll som lärare liksom till stor del måste handla om att någonstans kunna liksom sätta ord och att vi liksom får en metakognitiv förståelse vad som händer när vi liksom utsätts för allt det här. Varför känner jag så mycket när kommunikationen är bildbaserad och multimodal till exempel? Det kan handla om varför påverkar valfriheten mig så starkt och rädslan, klimatångesten, allt det där. Liksom att förstå den delen och att det också handlar om liksom, i det långa loppet att sätta en historisk medvetenhet såklart. Liksom. Det har inte alltid varit så här. Men nu är det så. Vad säger du, Kristina? Jag tänker att det är så svårt att få fatt på vad digitalisering är. Och det ord som jag börjar med mig efter den här dagen är ju tilltro. Och hur viktigt det är med tilltro. Och hur man som skolans roll blir så central i att på något sätt skapa tilltro. Mm. För mycket av det vi har pratat om idag är ju snarare bristen på tilltro. Eller risken för att vi inte tror på den nya tekniken. Eller risken för att vi inte tror på vår samtid. Eller risken för att vi inte tror på andra människor. Eller risken för att vi inte tror på internet eller internets möjlighet. Det är väldigt mycket en fråga om tilltro, känner jag. Mm. Och ni har alla tre liksom beröringar in i skolvärlden. Ni har varit där själva, ni rör er liksom runt omkring. Om man nu ska bygga relationer, du var inne på människa. Du pratar också om känslorna. Alltså det handlar om att vi bygger då relationer på något sätt. Och hur ska vi bygga de här relationerna för att ta höjd för det här som vi har hört idag? När det kommer till digitalisering, saker som förstärks bara genom att det finns liksom ett verktyg idag som inte fanns förut. Hur tänker ni kring det? Det här gänget ska ju hem nu och liksom vara ute i sina skolor och sina kommuner och sina liksom på arbetsplatser som har med skola att göra. Vad säger du, Anna? Ja, relationer blir ju allt viktigare att tilltro. Och hur ska man göra? Alltså, internet är ju en fantastisk möjlighet just att bygga relationer. Mm. Både nya men också att upprätthålla relationer. Jag menar, vi såg ju den fantastiska att i och med det här med nätdating och att vi träffas allt fler våra blivande partners på nätet. Och i och med det så vidgas vårt nätverk i oanade möjlighet som vi kanske inte förut hade möjlighet faktiskt att ens se, alltså träffa. Vi bara så här, jaha, kommer jag i den här kontexten? Gud vad spännande, som jag aldrig skulle kanske få möjlighet att vara. Så på det sättet så kan man ju bygga relationer på det sättet. Jag tänker att det också hänger ihop med lärarrollen liksom, och hur digitaliseringen påverkar tilliten till auktoriteter. Liksom. Att sen tidigare så är vi vana med att ja, men jag är lärare och därmed så ska jag ha trovärdighet och jag ska ha auktoritet. Men någonting som jag märkte när jag började jobba i en NTN-skola, det var att jag på ett mycket tydligare sätt var tvungen att liksom övertyga eleverna om att jag var trovärdig och jag var tvungen att vinna deras tillit på ett helt annat sätt för att få genomslag
i det kunskapsmässiga. Och det tror jag faktiskt är någonting som är väldigt jobbigt för många lärare. Och att det också är en skillnad jämfört med hur det var tidigare, before internet. Just det. Har man ens tid idag att göra det? Eller blir liksom, lämnar vi bara varandra hängande i luften? Nej, men det måste vi ju ha tid till. Jag tänker att det är det som är vårt allra viktigaste uppdrag. Någon av dem, jag tror det var Dana Boyd också som pratade om det här med psykologisk trygghet och att bygga det klimatet där man också vågar ifrågasätta, vågar provtänka och även liksom känna tillit till vad andra har att säga. Så. Just det. Vad säger du, Kristina? Relationsbyggande. Men jag tror att det är jätteviktigt, men jag tror också att vi behöver fånga in vad digitaliseringen är för någonting. Och jag tänkte det mycket när vi satt ihop den här dagen, du och jag. Så var ju det liksom också målet så här, att vi skulle försöka fundera på vad är digitaliseringen? Och jag satte ju Anna och Frida på just den frågan. Så det är min fråga. Nu tänkte jag faktiskt bara bryta. Jag tänkte helt enkelt fråga. Vad är liksom, när ni har suttit här idag. För jag och Matilda, vi har fuskat. Exakt. Vi har nämligen gjort programmet. Exakt. Så nu vill jag veta, vad har ni fått med er? Vad är det för bild av digitaliseringen ni har fått med er? Digitalisering som begrepp är lite, det är problematiskt. Eftersom alltså, man kan ju vända och vrida på begrepp och i och med att jag är forskare så har jag funderat på ja, men vad är inte digitalisering då? Och digitalisering kan ju vara en ren transformation bara av ett innehåll som blir digitalt. Och här är det ju någonting mer genomgripande som sker i våran samtid när det gäller just det demokratiska samtalet eller när det gäller att vara människa i vår samtid. Så att det var någon, nu kommer inte jag ihåg vem det var, men någon som sa sådär att vi behöver överge, det kanske var du Kristina, vi behöver kanske överge digitalisering som begrepp och prata om andra saker. Vi har ju försökt över 20 år att försöka se så här, men hur kan vi integrera IKT i de övriga ämnena? Alltså det är ingen isolerad del som man kan diskutera och jag tycker det här visar på det. Här pratar vi om mer om samhället och hur det liksom påverkar, hur digitaliseringen påverkar. Nu sa jag digitalisering. Men, ja. Men då måste jag fråga igen då. Eftersom skolan har fått i uppdrag, för det står i skolans uppdrag, att de ska liksom förmedla en adekvat digital kompetens till våra barn. I skolans elever. Och en adekvat digital kompetens ligger i att få en förståelse för digitaliseringens påverkan på individ och samhälle. Eller på samhälle och individ tror jag det står. Vad innebär det då? Och hur ska man kunna fånga det här? Är det liksom någonting som skett? Är det något som sker? Eller är det någonting som kommer ske? Och man kan också tänka sig, tänker jag när man har suttit här och lyssnat på det. Finns ju ganska mycket skrockar utav mörkerseende i det här. Hur ska man liksom våga ta sig an det här? Den här utmaningen som många beskriver det som. Utan att säga så, nej men jag lägger mig ner och struntar i det där. Det är bättre om de håller på med det på fritiden. Ja men det ligger som du sa, det ligger ju i lärares uppdrag att ta sig an den här frågan. Och jag tror att man måste divide and conquer. Alltså vad är det för någonting att börja titta på det här och börja liksom öppna askar och dela upp det i delmål för att försöka se vad det kan innebära. Och här idag har vi fått många ingångar skulle jag vilja säga i olika såväl inom matematik som SO som NO. Där det liksom är den här liksom paletten. Så det är bara att börja och divide and conquer. Bara gräva. Frida, vad säger du då? Vad har du fått med dig från då? Just kring vad är digitaliseringen? Ja, nej, men jag tycker att den röda tråden handlar mycket om att liksom just förståelsen mellan människa och maskin. Liksom. Vi tittar på data till exempel. Och så, vi gillar ju att jobba datadrivet idag. Det är ett ord som ofta förekommer. Liksom. Men vad säger datan? Liksom? Att det faktiskt är vi människor som sätter upp mätpunkter kopplat till datan. Och att vi tolkar datan utifrån våra egna referensramar och perspektiv. Och att det faktiskt inte är så att vi pratar också om liksom, ja, men moraliska utvecklare ger etiska algoritmer. Liksom. Just att även ibland så kanske det är maskinen som har liksom övertaget så att säga. Det finns vissa saker som tekniken gör bättre än vad vi gör. Men vi kan fortfarande inte släppa vårt ansvar. Man måste fortfarande ha det mänskliga någonstans i där. Det någonstans tycker jag digitaliseringen har kretsat kring idag. En annan fråga som vi diskuterade, eller som du var väldigt mån om när vi gick in i det här, det var ju just det som ni också har varit inne på lite grann,
Och som många av föreläsarna har varit inne på, alltså det går fort, det utvecklas hela tiden. Vi kan inte sitta på liksom kunskapen i framkant som lärare kanske, eller som de som beslutar om skolan. Hur ska man liksom förhålla sig till en verklighet som är så himla svår att förhålla sig till? Man känner inte till den. För jag tänker, så har det ju såklart alltid varit. Vi har aldrig känt till framtiden. Men som så många har sagt, det går fortare och fortare. Jämför man, jag tänker på din kollega som har skrivit den barnboken. Så här, tittar man tillbaka och tittar man framåt så är det liksom en milsvid skillnad i hastighet och så vidare. Hur förhåller vi oss till den osäkerheten och till att undervisa barn och unga i saker vi kanske inte alltid själva bottnar i? Man får googla. Nej. Ja, jag skriver upp det här som ett tips. Googla. Ja. Supersvårt, kan man googla så kan man se vad som kommer. Ja, precis. Nej, men jag tänker liksom att det är så spännande. För det är ju, alltså jag älskar att jobba på det sättet med mina elever. Liksom, att man kommer in med någonting. Jag har någonting med mig här. Liksom, som ändå vad då? Vad mer konkret? Ett kunskapsstoff. Liksom. Till exempel? Ja, men det skulle kunna handla om, jag säger, litteratur till exempel. Vi ska jobba med klassisk litteratur, säger jag. Jag har med mig någonting in så. Och sen så kommer eleverna med någonting annat. Liksom, för de har plockat upp någonting någon annanstans. Liksom, som gör att när jag går ut härifrån så är kunskapen större än vad den var när jag själv kom in. Så liksom. Och det betyder inte att jag har abdikerat från kunskapsuppdraget och inte tycker att liksom, klassisk litteratur är viktigt eller någonting sånt. Men att jag är öppen för att jag vet inte allt och det finns liksom så många trådar där ute att dra i. Och om jag är öppen för att släppa in dem i mitt klassrum också, liksom, fast det kanske gör att jag får säga, men jag vet inte, du får googla. Så att, ja, det tycker jag att det handlar om. Det är mer liksom, det var någon föreläsare sa det också, det är någon så många som flyter ihop liksom. Att det handlar mer om attityd och mindset liksom än vad jag faktiskt måste kunna om digitalisering för att våga undervisa i det så. Jag tänker också, framtiden är ju nu. Den är ju nu. Det händer ju nu. Det är inte imorgon utan det är nu. Så jag tänker att det är där man måste börja. Och jag tänker som Måns var inne på, att ge det där framtidshoppet. Inte den där rädslan för kärnvapenkrig, alltså den som den kanske måste finnas där, men det måste också finnas det här hoppet som Måns pratar om, som jag tror är jätteviktigt att förmedla som lärare, att vi kan lösa det här problemet, vi kan ta oss an det här och hitta lösningar gemensamt. Man är inte själv, utan man är gemensamt, och så hittar man en lösning och visar på att det finns lösningar. Världen har blivit ändå lite bättre. Ja, och där har ju liksom lärare något till att hänga upp liksom saker på. Då, liksom, om man tänker lärarrollen, liksom, vad innebär den då liksom idag, digitaliserat samhälle? Det är agens, liksom, att få unga att känna att jag vill och kan agera. Liksom. Och sen det andra som Måns också finner, det är meningsfullhet. Liksom. Mm. Hur får vi det att kännas meningsfullt? Men det är ju spännande, för det här på eftermiddagen kan jag känna att det har ju varit svårt att känna den där agensen. Och liksom, det här kan jag lösa, och så här kan jag lära ut det här. För lite var det som att, ja men nu är tekniken så bra, så att vi kommer aldrig kunna avgöra vad som är sant eller inte. Hur ska man liksom förhålla sig till just den teknikutvecklingen då? Och hur gör man att man skapar agens och en förståelse för att, ja men det är inte så att det kommer vara bara falska videor, allt det vi ser. Jag tror att jag håller med. Det har varit lite sådär, det har gått lite så neråt på eftermiddagen, och det är manipulation och så vidare och så vidare. Men jag tycker att Dana Bowles har det fint att vara där, hold on, och att visa på och försöka titta på, vad är det här för typ av, ja men just den här vikten av, som många har varit inne på, vikten av att källkritik är oerhört viktig, både den, om man säger mer den traditionella, men också mer att titta på den digitala källkritiken. Vad har vi för verktyg, vad har vi för metoder, men också att den här reverse engineering, att man börjar försöka titta på och också få hjälp med att se vad som är då rätt och fel. Och problemet som jag också, som jag håller med om, vi nu ska bara luta oss lite här med problem, det här med att det är ju sällan någonting är rätt eller fel, som flera har varit inne på. Det är en komplex bild. Men att man har en öppen dialog och samtalar kring de här frågorna och har en dialog och ett samtal tror jag är viktigt. Vad säger du, Frida? Nej, men jag tänker också att precis som med allting som är nytt, liksom, när vi ska tillägna oss ny kunskap om någonting, så handlar det också om att plocka tag i det som är metoder och verktyg och sen förfina dem utifrån vår expertis som lärare. För vi är ju rätt bra på det här liksom, med att ta oss an nya kunskapsstoff och så vidare. Och jag tänker till exempel på Alicia Fjällheds, den här informationskedjan, hur hon visade
ni som var och lyssnade på henne i varje punkt. Liksom. Och sen kan det här hända. Jag tycker det var en väldigt pedagogisk modell som i alla fall jag skulle kunna tänka mig att lyfta rakt in i klassrummet för att prata om de här frågorna. Så. Ni ska få en fråga till som är lite handlar om det negativa. Sen ska vi lämna det och gå in i det positiva, tänker jag. Men så här, vad tänker ni utifrån den här dagen att ni ska fortsätta vara lite vaksamma på? Alltså inte rädda för det, tänker jag inte. För rädda, jag tänker rädda så här, det kan vi skita i. Liksom. Det för inget gott med. Alltså. Men vad behöver vi ändå ha lite så här, en liten tentakel ute på? Fattar ni frågan? Mm. Eller känner ni bara så här, jag känns så lugnt. Det är ingen puls, det är hur lugnt som helst. Nej, men jag tänker på det Alicia sa, att vara en elva mera. Vara just vaksam på det sättet att faktiskt liksom, ja men här behöver jag faktiskt vara och gå in och vara en elva. Mm. Det känner jag att det behöver jag notcha upp, kanske sådär 100%. Så den tar jag med mig. Ja. Mm. Vad säger Frida? Nej, men det är väl att hänga med liksom. Digital källkritik är ju inte längre vem är avsändaren liksom på källan och ja, det är inte bara att jämföra med andra källor utan det är så mycket mer komplext liksom. Så hur håller man sig uppdaterad kring deepfake och liksom, ja, allt det där så att man faktiskt ja, men undervisar på rätt sätt och förhåller sig till det på rätt sätt. Så. Om vi lämnar, nu lämnar vi den deppiga eftermiddagen här bakom oss. Vi är tacksamma för den informationen vi har fått och det vi har lärt oss. Men då undrar jag så här, vad är ni mer nyfikna på efter den här dagen? Vad är liksom känslan så här, det här och det hade jag ingen koll på. Det ska jag med googla. Finns det någon sån liksom, som väcktes hos er? Var det något för det? Ja, men jag fastnade för många saker. Men jag tänkte på det som David Rowan pratade om, liksom. Alltså kring innovation. Hur skapar innovation värde? Liksom? Och det är ganska lätt att omsätta till skolans kontext. Liksom. Att om vi nu ska innovera skolan, hur är vi säkra på att vi skapar värde? Att vi inte gör som juicepressen, då, liksom. Att vi bygger en jättekomplex anordning med Bluetooth som sen liksom funkar lika bra analogt eller manuellt. En lärplattform. Det sa jag inte, men okej. Så att det blir mer som banken, liksom, att man någonstans förstår att ja, men vad fasen, de vill ju inte ha det här av oss längre. Det är ju inte det vi ska leverera till våra kunder. Men vad behöver de och hur kan vi leverera det på bästa sätt? Det tyckte jag var en lite så här kittlande tanke. Har du några sådana där första idéer om vad det skulle kunna vara? För den är väldigt kittlande och nu vill jag jättegärna att du faktiskt utvidgar det och försöker ge oss några kittlande idéer. Ja, men jag önskar att jag hade värsta bästa idén, bara nu har jag det. Så här, men jag kan inte säga att jag har det, men just liksom, jag gillar ju att fundera kring liksom lärarrollen och vem är jag och på vilket sätt skapar jag mesta möjliga värde. Om det nu inte är att jag drar min tråkiga PowerPoint om den här epoken i litteraturhistorien, det kanske inte är det som ger mest värde. Liksom. Hur kan jag istället göra det så att det blir ja, bra för eleverna? Vad är du nyfiken på, Anna? Ja, det är också många saker. Jag var tvungen att liksom, så här, fundera och lite grann sådär. Men jag är ju väldigt intresserad av teknologi. Så Davids var ju väldigt liksom, intressant och spännande. Men jag är också intresserad av just teknologiernas roll. Jag tror det var Anna-Maria som sa någonting om att teknologi är som neutrala. Och det här funderar jag väldigt mycket på, just teknologin och systemens design kring påverkan på undervisning, lärande, kunskap och hur vi kan förstå det. Mm. Och vi i sådana fall då också i relation till det kan liksom, ja men, inte störa, men se hur spelas det ut i klassrumsundervisningen? Mm. Vad blir lärarens roll i det? Och då i relation till Danas tal om de här piloterna som är babysitters. Alltså vad blir lärarens roll i, liksom, om man tittar lite grann, inte översätter. Så. Och jag, den här, David visar ju den här damen som kör den här Teslan. Wow, what's happening? När bilen tar över. Och det är liksom, vad innebär det? Så. Det tänker jag hur det spelar ut i klassrummet. Och det är en del av min forskning att titta på det här. Men gräva lite djupare och lite mer nyanserat och systematiskt skulle jag vara intresserad av att titta på. Anna, får jag fråga en sak där? Det här med att teknologier är neutrala. Är det okontroversiellt eller är det liksom en sanning? Eller hur ska man se på det? För jag kan tycka att det kanske inte riktigt är så enkelt alla gånger. Är det så, du som ändå sitter och forskar på det i liksom lärande kontext?
Hur ser du på det? Jag säger att alltså, teknologierna är ju inte, eftersom de är skapade av människor som också är, som Dina var inne på, de är ju biased på något sätt. Alltså har någon form av, alltså de är ju designade utifrån kanske olika förståelse av hur man kan förstå lärande, hur man förstår kunskap, hur det ska liksom, ja, är det någonting som ska läras ut, ett kunskapsstoff, eller är det någonting som vi ska socialisera sig? Så det har ju att göra med vilken syn på lärande som man har och hur man då utifrån det designar ett system. Så på det sättet är ju inte liksom teknologin i sig liksom är ju inte neutral. Och sen så kommer ju dessutom användningen till där, som vi vet ju aldrig hur liksom i den social area, hur den spelas ut, hur den används. Och det har vi ju sett ganska mycket exempel på. Så man trodde ju aldrig att sms-funktionen skulle bli så stor. Det var ju bara en liten pluttgrej som man gjorde, för att det var ju liksom, man skulle ju ringa. Sen var det ju sms, det exploderade ju, då jobbade man vidare på den funktionen. Eller hur? Biasen kommer från människan även i det man skapar teknologin, så den i sig inte, nej, för jag tyckte det var spännande, ja. Jag tyckte det var så självklart, Anna-Maria, men det var min reflektion. Underbart, ni ska få en avslutande fråga innan jag ska knyta upp säkert med dig, Kristina, tänker jag. Vad är ni hoppfulla inför? Vad är det som ni känner sig, jädra vad bra ändå? Nu höll jag på att gå under där på eftermiddagen, men då fattade jag tag i den där ballongen och så åkte jag upp igen. Berätta, Frida. Nu bara hugger jag tag. Jag tycker att det är mycket som är hoppfullt ändå. Ja. Jag känner, alltså jag är obotlig optimist. Jag känner det. Jag tror mycket så här, evolutionen har ju ändå fixat, så det blir bättre och bättre liksom, någonstans så. Men jag tänker bland på, jag tycker Katarina Graffman pratade om en massa saker som var spännande också. Till exempel det här med ett område som jag också brinner för, och dataspel liksom. Och de kompetenser och förmågor och hur liksom det på sikt kanske kommer förändra hur vi arbetar och vad vi gör framåt liksom, där de här ingenjörerna på Microsoft till exempel som samarbetade i virtuella team liksom, med en hastighet som kanske är svår att förstå om man inte har befunnit sig i den dataspelskontexten då, som den bakgrunden där liksom. Så det tycker jag är spännande, och det var ju Måns Jonasson inne på. Lite grann också det här med, ja, men vad gör vi läxorna i framtiden och hur kommer saker bli? Och jag ser det som så här, ja, men lustfyllt, roligt, inte läskigt liksom. Nej. För jag tror fortfarande att människan kommer vara supercentral i allt det här teknologiska också. Just det. Mm. Vad säger du, Anna? Vad är du hoppfull inför? Ja, att teknologin går framåt och att vi också får mer kunskap kring hur teknologier fungerar. Mm. Och det kommer ju bara öka. Vår digital kompetens växer och vi kommer få mer ytterligare kunskap. Men också att lärare är ju fantastiska. Vi har ju en profession som är utmärkt, och det är hoppfullt. Mm. Som kan ta de här samtalen, stå kvar och hold on. Så det är väldigt hoppfullt kring. Och också nyfikenhet och att vara modig är ju också en viktig del. Att ta plats och klaga på system, klaga på teknologier och ifrågasätta dem. Och säga att det här fungerar inte som jag vill ha, utan den här stödjer inte min process. Så att det, ja, jag är hoppfull. Ni har också, alltså, vi har också varit inne på just liksom, kopplat till det demokratiska samtalet. Du lyfte det liksom, lärarnas demokratiska uppdrag, det tudelade uppdraget, läroplan och så vidare. Om ni får skicka med någonting som är hoppfullt kring demokratin då, vad skulle vi kunna göra i skolan, eller vad behöver vi fatta tag i, eller vad behöver vi prata mer om? Ni var inne på det båda två, liksom, att demokratin är skör, människan. Har ni några avslutande medskick kring liksom, hopp och demokrati? Ja, men vi har ju en nästan helt digital generation som är liksom på väg upp. Så att för dem kommer ju att det här demokratiska samtalet och hur vi sköter demokratin på internet kommer ju att vara självklart på ett annat sätt. Liksom. Och det finns ju så mycket starka röster, unga röster där ute liksom, som visat att de, ja, men menar allvar och vill påverka samhällsutvecklingen i en positiv riktning. Jag behöver inte ens säga Greta Thunberg. Liksom. Nej, det är så liksom. Ja. Hej, vad vi alla miljöpartister har misslyckats med i 30 år. Absolut, nu kommer Greta. Inga fler. Kör. Ja, så viktigt med det. Varsågod, Anna. Hoppfull. Ja, men precis. Vi har en digital generation som finns. Och jag är ju motvilligt erkänna att jag är generation X och inte generation Z. Och jag tror också att man har mycket kunskap. Vi har ju... den finns ju där, kunskapen, så vi behöver ju omsätta den och prata om det. Och där är ju den, alltså våran generation är ju fantastisk på att lära sig
saker. Mm. Att lära sig. Alltså lärande pågår ju inte bara inom ramen för skolan. Och där tror jag det är viktigt att fånga upp lärandet som sker då i de informella. För att diskutera och lyfta fram dem. Så att skapa mening just i relation till vad skolan är. Och vad skolan kommer vara och är nu och imorgon. Just det. Så där tror jag man kan jobba mycket med det demokratiska samtalet. Eller hur? Underbar. Mötet blir ju så otroligt viktigt när man hör er prata. Det är liksom mötena mellan generationer och i skolsamtalet. Sammanhang och kontext is everything. Kristina, om du nu ska få den stora äran att avsluta och avrunda. Blev det som du tänkte? Det blev ju så mycket bättre, för ni var ju här. Ja, men det var helt fantastiskt. Jag är den tillsammans med Matilda som har satt ihop programmet under dagen. Och jag tänkte att jag får passa på att säga så här, stort tack för att ni kom. Och för att ni har varit här och deltagit i den här fantastiska dagen. Mitt mål var att ni skulle få syn på just var vi befinner oss just nu. För de utmaningar som man behöver närma sig kring frågor kring att förstå just den digitala samtiden. Mm. Och när man jobbar med lärandet och skolan framförallt. Eller hur? Och det känner du att vi har lyckats med? Ja, det tycker jag. Underbart. Då ska ni få applådera kvar. Ni ska sitta kvar, men ni ska få applådera ner Kristina, Frida och Anna. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket för den hjälpen att avrunda den här dagen. Det är så här, jag börjar nästan gråta nu när vi har hängt hela dagen liksom. Men nu är tiden inne för farväl. Jag tänkte att jag skulle bara påminna om att jag lite hybrismässigt bjöd på två mål för dagen när vi började här i förmiddags. Det ena var nya perspektiv och det andra var hopp. Hand upp för er som har fått nya perspektiv. Hand upp för er som fått nytt hopp. Jag tycker ändå att det är ett otroligt bra resultat. Eller hur? Alltså, kom igen Kristina. Det här var ju, vi har gjort bra ifrån oss du och jag. Jag känner att vi har levererat. Alltså, så är det verkligen. Jag ska precis som jag inledde med så ska jag naturligtvis avsluta med några olika citat som ni ska få med er. Jag tycker att det var ett fantastiskt citat av, nu måste jag i mina papper för jag har tappat hans namn. David Rowan, som inledde med att säga, you are not late. Det är på riktigt bland det mest hoppfulla jag har hört. Kanske på 14 dagar. Alltså är det någonting som jag alltid känner mig? I barnuppfostran, på jobbet, i relationer så är det fan att man alltid är liksom steget efter hela tiden. Så, nej, åh nej, nu smällde det, åh jävla skit, så ska man vara där. Och det var som att gå på meditationskurs, tycker jag. You are not late, all right. Då tar jag det lugnt. Alltså det finns tid. Det tycker jag var enormt hoppfullt. Någonting annat som jag skulle vilja avsluta med och säga. Som jag tänker också kanske ringa in lite det som vi sa i panelen här. Det är ett annat favoritcitat jag har. Det är från en bok som heter så. Vem snodde osten? Har ni läst den? Fruktansvärt bra bok. Om management konsult förhållningssätt till livet. Den är ungefär så här tjock. Den handlar om två pysslingar och två möss som bor i en labyrint. En vacker dag så tar osten slut. Och mössen, de har liksom gympaskorna knutna om halsen så de bara snurrar på sig dojorna så drar de ut i labyrinten och letar efter ny ost. Men pysslingarna, de sätter sig ner och funderar på vem fan snodde osten. Och så försöker de komma fram till det här. Men de har kommit fram till någonting och till slut börjar de ju svälta ihjäl. Så då tänker de sig, ja men vi får väl ändå ge oss ut i labyrinten då. Och så hasar de sig ut i labyrinten och på väg mot att hitta den nya osten så möts de av diverse olika citat. Och ett av mina favoritcitat från den boken är, vad skulle jag göra om jag inte var rädd? Alltså ni tänker så här, det var lätt till, ja dit hoppa fallskärm kanske. Men jag säger så här, ta den frågan, låt den sjunka några dagar. Och så kanske ni får lyssna på också, som David sa, ja kanske ni ska byta jobb. Vad vet jag? Kanske ska byta partner eller byta hud, jag vet inte. Jag säger bara att den frågan kan öppna en jädra massa dörrar. Inte bara när det kommer till digitalisering. Och att våga ta den diskussionen på nätet. Eller våga säga ifrån i fikarummet. När jag hör att det där tror jag inte stämmer. Eller så är det där fröet av tvivel. Hos den där som verkar tvärsäker. If not me, who? If not now, when? Tack för att ni har skrattat åt mina skämt idag.